inseminationsoperation, den går väl fint till, frågade jag läkaren för 16 och ett halvt år sedan. Då fanns det inget hopp om att vår son Marcus skulle överleva sina svåra skador som han hade utsatts för under oprovocerat våld på Kungsgatan i Stockholm 2 dagar tidigare. Marcus hade sparkat så hårt i huvudet att en av sparkarna i princip slet loss hans huvud från nacken. För mig och min man Oddvar var organdonation ett självklart beslut. Jag minns fortfarande hur solen sken när vi stod där utanför Karolinska universitetssjukhuset under en liten paus som vi blev beordrade att ta för att orka. Tanken bara kom där och vi gick tillbaka in och bad om ett samtal med vår läkare för att fråga om det fanns möjlighet att donera Marcus organ. Eva-Britt, detta är ju dina ord från den personliga berättelse som du har skrivit om er son Marcus, som så otroligt tragiskt avled av en svår misshandel för 16 och ett halvt år sedan. Så Eva-Britt, stort tack för att du ställer upp och delar med dig av din eller eran berättelse om organdonation utifrån ditt perspektiv som förälder och närstående. Och varmt välkommen. Tack. Jag tänkte Eva-Britt, du får börja lite, berätta lite kort om vem du är. Jag heter Eva-Britt Gabrielsen och är Marcus mamma. Och det kommer jag alltid vara, naturligtvis. Bär honom i mitt hjärta hela tiden. Tänker på honom, ja, säkert en gång i halvtimmen i varje fall. Jag är 65 år idag. Och det här hände ju då för 16 och ett halvt år sedan. Precis som du inledde, att för oss blev det ett självklart beslut som vi aldrig innan hade tänkt på. Det vi hade pratat om, det var, vi har rest mycket. När Marcus var liten och bodde hemma så var ju, reste han med oss. Men när han blev vuxen och var ute på sina jobb och så här, så varje gång innan vi skulle resa så sa vi alltid att kom ihåg Marcus, att för tänkte Marcus var kock och han skulle inte ha en restaurang i Gävle, utan det skulle vara någon, ja, någon annanstans. Så för att, och han var ensam son, han hade inga syskon Marcus, och för att liksom avlasta honom och göra det enkelt så sa vi vid varje sån här resa att förtydliga att vi skulle ligga i Minneslund. Jag tänkte då kan Marcus gå oavsett vad han är när vi hade dött. Och vi sa att vi ville donera våra organ, allt utom ögonen. Och lite humoristiskt i det hela, så jag hade försäkringspermar i en skänk, det är en form av ett skåp efter min mormor och morfar. Där hade jag en perm med försäkringar för Marcus, för Oddvar och för mig. Och när vi hade dragit den här historien, liksom, eller berättat för Marcus under många år och tillfällen, så fyllde alltid Marcus i själv på slutet. Ja, och så står försäkringspermarna i skänken. Så det blev lite roligt med det där. Men nu blev det ju omvänd ordning. Så att nu var det ju faktiskt Marcus som lämnade oss på grund av det oprovocerade våldet. 5 maj 2005 hände det, och Marcus avled 7 maj på lördagen 15.30 2005. Den här berättelsen handlar ju om Marcus faktiskt. Så om vi börjar berätta, eller om du får börja berätta lite grann, vem var Marcus? Flyttlassen gick ofta till Stockholm och byta av restauranger och hem till Gävle och till London var han. Han var på något sätt, så pratade vi, Oddvar är tyvärr också avliden sedan november 2009. Bara drygt 4 år efter Marcus. Men vi pratade ofta, och det är även släkt och vänner, att Marcus hann med så otroligt mycket, fast han skulle ju fylla 30 år då 4 september 2005. Men han gör så mycket under sitt korta liv som kanske vissa inte hinner på ett långt liv. Så ibland pratar man om det,
var därför han hade alltid bråttom, men han hade alltid tiden. När han kom hem så åkte han alltid, ännu mycket han hade att göra. Då var han till sin mormor, han lagade lunch till sin mormor. Han hade tid för alla sina vänner. Han liksom var alltid på språng och väldigt, väldigt ödmjuk. Och han var känd för det, och det känner jag fortfarande bland Marcus kompisar och sådär. Att han var en trygg person i sig själv, Marcus, och han hade otroligt många vänner. Och på Marcus begravning så beskrev en, han representerade alla vänner, hade skrivit ett jättefint tal. Och han sa så här, Marcus liksom delade sin sista krona. Han sa ofta just när han var i Stockholm på sina jobb att var försiktig, för han slutade ju sent på nätterna när man jobbar på restaurang. Men tänk att vara försiktig. Men mamma, sa Marcus, jag är ju ingen bråkig pojke. Och de där orden tänker jag ofta på, för det lugnade mig. Och det tänkte jag, Marcus var ingen bråkig, och då är man ju inte utsatt för bråk. Men det blev ju precis tvärtom, att ja, tre helt okända personer jagar honom. Det gick så fort så de vet inte om det var en spark liksom i bak i ryggen eller om det var en knytnäve som liksom de golvade Marcus mot den mellan de här portarna. Och polisen såg också från en tvärgata, så de bara rundade hörnet på Norrlandsgatan ut på Kungsgatan och körde rätt upp mot på trottoaren. Och när de hoppade ut, då var det över. Så fort gick det. Alltså de riktade enbart sparkar, så man sparkade av Marcus hals kotpelare. Och vi vet att Marcus tog ut pengar 03:06. 03:18 var ambulansen på plats. Fick igång hjärtat och satte respirator till Karolinska sjukhuset där i Solna. Och kamraterna följde med i taxi upp. En utav dem ringer hem 24 på morgon. Oddvar svarade. Och jag hörde att Oddvar sa så här, är han svårt skadad? Då förstod jag att det handlade om Marcus. Och jag vet inte hur jag kom från sovrummet ut, kök, Oddvar låg på luren. För att det ringde igen. Och jag hörde Oddvar säga, ja vi kommer. Och då var det en av kamraterna som stod i kontakt med polisen. Och polisen med traumarummet. Och de i traumarummet sa att säg åt föräldrarna att komma omedelbart. När ni fick det här samtalet, så vad var det första ni gjorde eller tänkte där kring när Marcus kompisar ringde till er? Det var som svara, men det här Marcus svårt skadad, det liksom fanns inte Marcus svårt skadad. Det var ju precis som man sa, han var ingen bråkig pojke, hur hade det hänt? Och man fick den här paniken, jag vet att jag skrek så här, ring efter en taxi. Det är långt från Gävle till Stockholm, men det var det liksom första. Och det är en av de få gånger jag har lämnat huset med obäddad säng. För jag trodde Oddvar ringde efter en taxi, men han ringde till våra vänner som kom jättefort och körde oss ner till Karolinska. Och där har jag en liten minneslucka, men vi måste ha haft något telefonnummer som vi ringde. För att det stod personal nere när vi kom. De släppte av oss och mötte oss, och vi gick upp för en trapp genom en dörr till nästa dörr. Det där liksom är så... Så vi måste ju ha stått, för de kan ju inte ha stått där hela tiden. Och i bilen ner, det var väldigt, väldigt tyst. Och jag vet att jag liksom, jag byggde om svårt skadad. För mig då, det var liksom att jag kunde tänka längst att Marcus skulle hamna och bli handikappad, sitta i en rullstol. Och jag liksom byggde om hela huset. Jag tänkte, Oddvar kan, han var jätteduktig med allting och sådär. Jag breddade dörrar, jag
ändrade, var så här farstukvist, ändrade liksom. Jag såg hur vi gjorde om för att Marcus skulle tillbringa ett liv i rullstol. Men när vi kom in så säger man att vi skulle identifiera Marcus. Och då kom den här hemska bilden. Vad kommer vi inte att känna igenom? Alltså man såg Marcus alltså, i det yttre misshandlar. Kanske knivskuren eller någonting sånt. Och så frågade de om vi var beredda att gå in till det lilla rummet där Marcus låg. Och jag vet när de sköt upp dörren så hann jag tänka så här, åh, skönt, det är inte så farligt. För där låg ju Marcus med sin respirator, hade ett litet bandage runt huvudet, för där hade man ju satt ett dränage. För övrigt så såg Marcus så fridfull ut. Vi var där en stund och sen fick vi gå i ett annat litet rum med läkare och sköterskor. Och där och då fick vi reda på att Marcus liv inte skulle gå att rädda. De hade att sparka av halskotpelaren. Och det enda de kunde göra för Marcus det var att smärtlindra och ge Marcus lugnande. Så att han inte skulle ha ont och vara orolig. Sen tillbringade vi all tid med Marcus. Men de sa att ni måste gå ner. Det fanns någon restaurang nedanför där. Och ni måste gå ut och ta luft för att orka. För man kunde inte säga om Marcus skulle dö om 2 minuter eller om 2 veckor. Det fanns det inga värden om. Och under den här torsdagen, Kristi himmelfärd, när vi var ute. Där ute. Jag skulle kunna rita ett kryss där vi stod. Solen sken och det var liksom jättefint väder. Och så bara dök det upp så här. Men ska vi fråga om Marcus kan donera sina organ? Så när vi gick upp så bad vi att prata med läkaren igen. Och vi satt i det där lilla rummet och så sa vi att kan Marcus donera sina organ? Ja, sa han först, men det här samtalet tar man när patienten är avliden. Men så vi har bestämt oss och vi tyckte att vi skrev under det, men det har vi aldrig gjort, har vi fått reda på sen. Men kruxet, vi förstår efteråt, Marcus skulle ju till rättsmedicin sen, så de hade ju faktiskt haft tid på sig och kunna prata med dem. För när det är ett brott, så många gånger så ligger ju offret länge på rättsmedicin och då går det ju inte. Och man får ju inte donera organerna innan de har gjort sitt. Men de hade fått löfte därifrån. Så vi satt med Marcus under de här dagarna. Vi lovade Marcus att kämpa mot våldet i vårt samhälle. Och vi fick alltså inte än om vi kramade honom och vi liksom ruskade på honom och så här. Så han rörde inte ens på ögonen. Men vi hoppas ju naturligtvis att Marcus hörde oss. Så där satt vi under de här dagarna och Marcus vänner fick också komma upp. För det var ju från en rolig kväll till en fruktansvärd upplevelse. Liksom att från att ha skrattat så ligger Marcus och väntar på att dö. Den här misshandeln skedde ju ungefär strax innan 3:30 på natten. Mm. Och så tog det ungefär en timme tills Marcus vänner ringde till dig, Oddvar. Ja, vi vet ju att ambulansen var på plats 03:18 och Marcus tog ut sina pengar 03:06 och vännerna ringde 3:40, alltså ungefär 20 minuter efter sen ambulansen hade kommit på plats. Så det gick ju väldigt fort och vi var nere redan vid ungefär 6, tror jag hon var, ganska prick 6 på morgonen då, så att sen satt vi med Marcus då
hela torsdagen, fredagen, lördagen. Och han gick ju ner på sån här kärlröntgen flera gånger. Och de frågade alltid oss innan om de fick göra det. Och det var ju för oss, det var ju självklart att de fick. Men när Marcus där på lördag eftermiddagen gick ner på sin sista kärlröntgen. Då när de kom tillbaka så tar de hand om. För de befarade och sa så här, de såg ju på värdena. Att vi tror att Marcus redan har lämnat oss, sa de. Och ville ta ner honom på en kärlröntgen. Och den gick ganska snabbt. Och då när de kom tillbaka, då sa de det att de hade satt 15:30 som dödstid på Marcus. Och då kom det här samtalet som vi redan hade bestämt på torsdagen. Så det gick väldigt fort. Och man frågade om man fick börja ta blodprover medan vi satt där, och det fick de. Och de började ta massa rör, liksom på täcke la de så här. Men vi förstod ju, för så mycket hade de ju sagt att det är inom 24 timmar och sådär, att det var bråttom. Så vi sa ju hej då liksom till Marcus. Men, och så gick vi till hans lägenhet och sov där den natten. Och så fick vi ju löfte att vi kunde få komma tillbaka ungefär 11:00, sa de, på söndagen. Och det kändes som att det var med Marcus under den här operationen. Och det jag frågade där när vi sa, idag är det självklart, men då var den nästan viktigaste frågan när vi hade sista samtal med läkaren om. Det var att jag sa så här, men ni gör det väl fint. Det var jätteviktigt, och då berättade han att även för det teamet som utför det här är det en väldigt speciell, liksom det med vördnad och liksom den viss stämning när man tar och sätter, även sätter in organ. Så att det kändes liksom skönt att ligga där. Och vi somnade faktiskt till slut. Och sov till morgon när en av Marcus kamrater kom och körde oss tillbaka. Och vi var där 10:30 på söndag förmiddagen, och det stämde ganska prick. 11 kom Marcus tillbaks. Och fast det var så definitivt då, så fick vi ändå besked att Marcus organ var donerade. Operationen hade gått bra. Det var till och med att, vem det var det vet jag inte, men de berättade att en patient var uppe på salen tillbaka. Och att hjärtat hade gått till en 14-årig pojke inom Norden. Och sen de övriga organen. Jag tror den äldsta var 60 år som hade fått ett organ. Och den minsta var 3 år också inom Norden. Det var 2 organ som gick utanför, ja, eller utanför Sverige. Och 4 gick i Sverige. Och alltså det var så fint att det var en 14-årig pojke som hade fått, det var ju fint att alla fick organ, men just det att den pojken fick ett, som jag brukar säga, han fick inte bara ett starkt hjärta, han fick ett gott hjärta. Och jag tänker, inte kanske varje dag, men väldigt, väldigt ofta på den pojken. Och han är ju alltså lika gammal idag som Marcus var då. Så det har liksom, ja, i allt det här sorgliga så har det ändå varit en tröst. Vi pratade lite om det innan, att du, Oddvar, hade ju pratat om organdonation tillsammans. Hur hade ni pratat med Marcus om det också? Så hade ni någon uppfattning om Marcus tankar kring organdonation? Ja, det hade vi ju gjort. Vi har rest både med Marcus när han var yngre och sen när han var, ja, när han blev kock och började flytta hit och dit och så här. Så varje gång vi reste, och då sa vi så här, kom ihåg om det händer oss någonting så ska vi ligga i minneslund och så donera våra organ. Vi hade inte skrivit in det, det liksom fanns inte på, ja, vi hade sagt det till vänner också, men särskilt tydligt Marcus.
Så donera våra organ om du går. Att förlora sitt barn, det är ju faktiskt det värsta man som förälder kan vara med om. Och det är ju väldigt svårt att ens tänka den tanken. Mm. Och jag vet att du har skrivit i din personliga berättelse att ni ändå någonstans hade liksom sinnesnärvaron till att tänka på organdonation och kunna säga ja till det i den här svåra situationen ni befann er i. Mm. Vad tror du var det som gjorde att ni hade den här sinnesnärvaron i situationen kring detta? Ja, egentligen vet jag inte det, men jag är så otroligt tacksam att det fanns liksom, att det, ja, det bara kom. Att kanske på, ja, jag vet, egentligen vet jag inte, men det var kanske på ett sätt att få behålla lite utav Marcus också. Fast vi vet ju inte så här. Jag hade ett tag lite så här, för vi fick, man får ju aldrig reda, vi fick ålder och kön och land. Skulle, ja men till exempel pojken som fick hjärta, skulle han vilja ha kontakt med mig så skulle inte jag ha något problem med det. Jag skulle jättegärna lyssna, lägga huvudet och lyssna på det. Det skulle inte, det, alltså, det skulle bara vara fint. Ni fick ju ganska tidigt i reda på att det inte skulle gå så bra för Marcus. Hur gick liksom, hur informerade sjukvården er kring hans tillstånd? Kommer du ihåg det? Ja, det kommer jag ihåg. Jag kommer ihåg att sen vi hade identifierat honom då, så gick vi i ett rum, litet rum bredvid. De berättade att det fanns inte på, fanns ingen möjlighet annat än att lugna och smärtlindra Marcus. I och med att de hade ju sparkat av halskotpelaren och den kan man inte reparera. Nu var det ju du och Oddvar som lyfte frågan om organdonation. Mm. Kommer du ihåg ungefär när i processen ni pratade med dem om organdonation? Det var där på torsdag, ungefär mitt på dagen tror jag, på torsdagen. Det var bland de, ja, om det inte var första liksom pausen, kanske runt lunch när de sa att vi måste gå och liksom vila och gå ut och ta luft och gå ut och äta och så. Så det var nog där, och då var det så viktigt, för det var nästan, tror jag, att vi, både Oddvar och jag hade, att vi var rädd att vi skulle ändra oss på något sätt. Att vi skulle få panik när stunden kom, när Marcus var avliden. Så det blev så tydligt att vi hade, det här samtalet på lördagen gick ju jättefort liksom, för vi var så övertygade om att så här skulle det vara, allt utom ögonen. Och jag tror Marcus hade aldrig protesterat när vi hade pratat om organ, att våra organ. För där hade vi väl vägledningen, att hade inte Marcus velat donera sin organ, då hade han ju sagt att men det vill inte jag. Och det hade han aldrig sagt. Vilken information och vilket stöd tycker ni att ni fick från sjukvården kring just organdonation och den här processen? Ett helt fantastiskt stöd måste jag säga. Och de följde liksom oss, för eftersom vi hade tagit det sista hejdå till Marcus på söndagen, så kom samma vänner som körde ner oss och hämtade oss. Och de ringde jätteofta och frågade hur vi mådde och liksom, jag kommer inte ihåg om vi hade några frågor. Jag tror inte vi hade så många frågor, för jag tyckte de var så otroligt tydliga med allting till Oddvar och mig. Så att, alltså tydligheten i det var jättefin information som vi fick. Du berättade ju här med att de var noga med att fråga er att får vi ta ner Marcus till röntgen och kan vi börja ta blodprover och liknande. Vad så att säga är, kommer du ihåg ert föräldraperspektiv på donationsprocessen, att hur delaktiga kände ni er i och förstod ni vad alla undersökningar vad syftade till för Marcus? Jo, det gjorde vi. Och det var ju som, det var ju många såna här värdemätare eller apparater.
Och de förklarade också hela tiden liksom på de här olika värdena. Och det blev ju så att när de sa så här, ett värde var lite bättre. Men samtidigt så visste vi att det var ju ingenting som var positivt ändå. Det var ju bara liksom en fördröjning till när Marcus skulle avlida. Det var ingenting som hjälpte honom. Så att de var väldigt tydliga att det fanns liksom inget hopp. Och det var vi väldigt glada för efteråt. För det hade varit mycket värre om vi hade suttit där att kanske finns en hundradels procent. Alltså en liten. För då har man haft, jag tror att det har varit värre. Man kan aldrig förbereda sig på att någon ska dö. Det är inte det jag menar. Men någonstans så fick vi liksom styrka utav att veta att frågan var bara, när hände det? Du var ju också inne lite grann på att ni fick ju ta farväl av Marcus så att säga, innan donationen. Men också att ni fick se Marcus igen efter donationen. Mm. Kan du berätta om era upplevelser kring båda de här typerna av farväl eller vad man ska säga? Ja. När vi satt där när man började ta blodprover, och då förklarade de också, men jag kommer inte ihåg vad de sa, alla värden de måste ta och så. Då var det ju jättesvårt att gå därifrån. För vi visste ju liksom att det var sista gången vi fick ta i Marcus varm. Sen på söndagen när vi kom tillbaka och Marcus kom upp då från sin operation. Ja, men det var ju... Ja, eftersom man tar liksom, jag ska säga att han var riktigt död, det var ju Marcus på lördag, men liksom då var ju Marcus inte varm längre. Och det var ju också svårt liksom att lämna det sista gången vi ser honom då. Men, och det var fint, precis som jag hade sagt till Hambom att ni gör väl det fint. Det liksom, och de förklarade det också, att när man tar ut ett hjärta så stoppar man i. För liksom, så, ja, Marcus såg ju lika ut och täcket var lika fint och så där. Och, det var inget konstigt med det. Men det var svårt att lämna naturligtvis. Du berättade lite grann här i början också att det var eller 6 organ Marcus kunde donera. Mm. Vet du vilka organ det var han kunde donera? Ja, det var hjärta då, till en 14-årig kille. Och en njure var en 3-årig flicka. Hon var minst. Och sen var det bukspott, lever, lungor. Var det, blev det 60, ja. Så att Marcus var ju en kille som, ja, han hatade att jag rökte. Så det gör jag ju fortfarande. Man, väldigt antirökare, stanna. Han var vältränad, han var stark och väldigt måttlig med alkohol och allting. Så det var väl därför också de stora organen var fräscha. Och tack och lov att det fanns mottagare. Sen en sak som vi har varit, för de förklarade också så här att när man letade en mottagare så letar man i närområdet, liksom större och större ringar. Nu vet jag inte om det är så idag, men de förklarade det. Och sen ut i Norden och sen ut i Europa. Men inte längre. För det var samma från andra länder, så gör de lika tillbaka till Sverige. Det vet jag inte hur det ser ut idag. Men det pratade vi ofta om med våra vänner också. Så fascinerande. Eftersom 2 organ gick ju utanför Sverige. Hur snabbt. Alltså där när vi lämnar Marcus, där vi kanske 6:30 på eftermiddagen. Och sen kommer tillbaka klockan 11, ja, eller 11 kommer Marcus tillbaka på söndagen. Och då har man hunnit gjort allt det här. Alltså det är fantastiskt. Sorg kan ju se väldigt olika ut, det är ju individuellt.
Har just organdonation haft någon betydelse i ditt och kanske Oddvars sorgebearbetning kring Marcus? Jo, men det har det. Det har sin pusselbit det också. Det var så, alltså, så fort jag liksom tänker på det, och särskilt då på pojken med, som fick hjärtat, så ja, alltså, och jag känner varje gång jag pratar och tänker på det, vårat beslut, så är jag otroligt tacksam för att vi, var den tanken kom från där vi stod där ute i solskenet, det vet jag inte, men jag är så otroligt tacksam att vi hade den sinnesnärvaron och tänka på det. För jag kan vända på det så här, tänk om liksom vi inte, om vi bara har sagt nej, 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 bara för att på något vis behålla. Så jag är jättetacksam att Marcus, för det var så mycket Marcus. Det var som hans vänner sa, Marcus delade sin sista krona om så behövdes. Och det stämde så bra med Marcus personlighet att ge så länge han kunde. Du har ju i din personliga berättelse sagt att, som du var inne på, att du tänker ofta på det här barnet som fick Marcus hjärta och att han inte bara fick ett starkt utan också ett gott hjärta. Och att det har gett dig både tröst och glädje. Ja. Kunde du känna den här känslan direkt när Marcus då gick bort och blev donator? Eller är det någon känsla som du känner har vuxit med tiden kring de här? Ja. Nej, jag tror vi, både Oddvar och jag, kände det från det vi tog beslutet. Och särskilt från när vi kom tillbaka på söndagen och fick reda på att alla operationer hade gått bra. Så det var nog någonting genom vårt sorgarbete. Det blev ju rättegång, alltså det var ju väldigt turbulent och man kastades in i rättsväsendet och allt det här. Men nej, men det har varit ett handtag att hålla i på något vis. Att vi, ja, vi tog beslutet. Finns det någonting som du hade önskat att sjukvården kanske hade gjort annorlunda eller på annat sätt under den här processen, donationsprocessen? Nej, faktiskt inte. Det var ingenting som, nej, det kan jag inte säga. De var så tydliga och så raka och de liksom förklarade allting på ett tydligt sätt. Jag vet ju att du också är engagerad i Riksorganisationen för anhöriga till våldsdödade som heter, förkortas RAV. Mm. Och du har varit ute mycket och föreläst. Och i samband med detta brukar du lyfta upp vikten av organdonation, vilket du tycker är en viktig fråga. Mm. Så vad betyder frågan om organdonation för dig? Ja, det är otroligt viktigt att sprida liksom om att ta ställning. För jag menar, i vårt fall nu då hade vi pratat så mycket med Marcus och hade en vägledning där. Men det är jättebra att, för vi har ju pratat även innan det här med Marcus hände med våra vänner. Och liksom sagt åt dem också så här att ja, men vi ska donera och allt utom ögonen. Och då tror jag liksom lite vissa, men hur ni pratar. Ja, men det är jättebra, då vet ju liksom omgivningen det. Men några vänner var nästan så här, att pratar man om det, då oj, ska jag skriva på det, då dör jag imorgon. Men med föreläsningarna, både i den vuxna världen, även om vi har ute kanske och har ett informationsmöte med poliser eller någon i den, ja, ute i samhället, så har jag de här donationskorten. För jag tror att vissa liksom glömmer det. Och just det där att det är lite otäckt att ta ställning. Men det är så. Och särskilt i skolorna med ungdomar, så de sitter med sina laptop och så här. Och ofta så här, då, när de går ut, för de får ställa massa frågor och sådär,
Och när de går ut och säger så här, ja, nu har jag anmält mig, de som är, så att de får anmäla sig. Och de som är yngre, så här, då, och de brukar också fråga så här, får vi ta till våra föräldrar också donationskort? Ja, men ni får ta hela lådan om ni vill och dela ut. Så att de förstår, för jag tror att genom föreläsningen, för jag har en bild, då står det organdonation och då handlar det just om den biten. Så jag tror faktiskt att det är många som har tagit ställning på grund av att man avdramatiserar lite grann. För det är ju krasst så. När jag är död, då behöver inte jag min organ. Och kan jag då rädda någon annan till ett långt eller åtminstone ett bättre liv? Så ja, så känns det. Du har ju tillsammans också med en journalisten Jamile Lindgren skrivit en bok som heter Livet efter dödsmisshandeln på Kungsgatan. Mm. Vad handlar den boken om? Den boken handlar om Markus förstås. Och den är skriven både med glädje och sorg. Det är när Markus är liten, det är när jag var liten. Där Markus resa genom livet fram till 7 maj 2005. Det allvaret, den är skriven liksom, står ju också om rättegångarna och strafferna och besvikelsen över rättssamhället. Mitt arbete i RAV för att stödja andra på Markus 45-årsdag då 24 september förra året. Då ordnade vi så att vi hade en bokrelease ner på Hasselbacken. Det hade Markus också varit ett kort tag. Och de tyckte det var så äresfyllt. Nu hade vi tur, det var ju pandemin, men att vi var ute, det var så precis som den där soliga dagen när vi tog beslut om organdonation. De hade gjort jättefint ute på den där stora terrassen. Duka och det var jättemycket folk som kom. De hade specialgjort små portions Janssons frestelse, för Markus älskade Janssons frestelse. Och så hade vi lite bubbel. För när Markus, det var väldigt sällan han drack, men då skulle det vara tatting champagne och så tyckte han om Drambuie avec. Så vi hade bubbel och Janssons frestelse av bröd och så till. Så det blev en mycket lyckad bokrelease och en hyllning till Markus på 45-årsdagen. Vad skulle du säga att ditt engagemang har betytt för dig, din bearbetning av förlusten av Markus, men också då såklart i sorgen? Du tänker på RAV? Ja. Och i boken tänkte jag säga, för boken är inte skriven bara till de anhöriga till våldsdödade. Utan tanken med boken är liksom att man faktiskt visar att livet går. Jag tycker inte om att säga att det har gått vidare. Det tycker jag inte. Men att livet pågår. Och man kan faktiskt göra. Jag är jätteledsen vissa dagar och sådär. Och jag kan känna ilska och hat över de här som fick 4 års fängelse, de var ute efter 2,5 år och sådär. Men också att liksom att hata de här som gjorde Markus så illa, de är inte värd ens, alltså de är inte värd en minut en gång, utan att flytta fokus, att det går att göra bra saker. Och engagemang i RAV, alldeles i början då insåg Oddvar och jag att vi hade haft tur. Vi hade jättebra på Karolinska med all personal, vi hade jättebra poliser som engagerade och fanns där liksom i stort sett dygnet runt. Vi hade ju tur, det är inte alla som har massa vänner och Markus kamrat och allting, men att det, vi hade haft tur. Och när det handlar om så här allvarliga saker så måste det
Alltså samhället måste ge oss ett stöd när det värsta som kan hända har hänt. Att någon annan har berövat våra anhöriga livet. Och det har nog liksom drivit, när vi blev invalda i Irak och hörde andras berättelser, att de hade liksom i princip lyftats ut och så bara lämnats och skulle fixa allt det här med sorg, med rättsväsendet och hela alltihopa. Det ligger så mycket krav på en. Det ska begravas inom en månad och det ska vara det och det kommer, i det fall det finns en gärningsman. Och, alltså, men att man så småningom faktiskt kommer upp på knä om, sen kommer man upp lite till och så lite till och sen kanske man backar och tappar balansen, men att man reser sig igen. För mig betyder det otroligt mycket när nya anhöriga, vi önskar ju att RAV inte behövde finnas, men samtidigt är vi väldigt glada att vi finns, att vi har spridit oss med information så mycket som möjligt, så att när en anhörig har drabbats så kommer de tidigare till oss. Och vi har ju tyvärr då, ska man säga, den liksom bistra erfarenheten av vad man behöver göra. Vi har också att hur mycket man kan informera om. Man får ta ett steg i taget för att stödja andra anhöriga som har drabbats. Otroligt fint engagemang som du har. Fantastiskt. Vad skulle du säga till föräldrar som hamnar eller är i liknande eller samma situation som du och Oddvar befann dig i för 16 och ett halvt år sedan? Ja, om man tänker på som i RAV. När vi har möten och vi brukar anhöra helger och sådär. Så berättar jag, det visar att jag berättade att Marcus kunde donera sin organ. Men den möjligheten får ju inte alla anhöriga då, när mordet ser ut på ett annat sätt. Men de säger också så att tänk om vi också hade fått kunna donera deras anhörigas organ. Men ja, har man då, jag ska säga till föräldrar, men har man alltså att det inte är ett våldsbrott utan man har kanske chans att säga ja till organdonation, var inte rädd för det. Jag tror, det kan jag inte säga säkert, men jag tror ingen ångrar sig. För det är något så fint att liksom känna att våra anhöriga kan leverera så länge de kan. Och det är inte farligt. Ja, jag hoppas den dag jag också att jag avlider på det viset så att det finns en möjlighet att ta organ. För att ge möjligheten till liv, ett bättre liv för någon annan. Fina avslutande ord. Och vi på Mor vill ju tacka dig för ditt fina engagemang som du gör för frågan och för att du sprider din berättelse och ställer upp och pratar om så här svåra saker men också väldigt viktiga saker. Så stort tack Eva-Britt för att vi har fått prata med dig. Tack, och jag är väldigt tacksam att jag har fått prata om det.